Väl Ljungmansdräkt det, 1700-talet. Vi har historiska kläder på oss nu. Vi ska vara tjusiga när vi kommer in. Det senaste inom 1700-talsmode. Ner till en luffig knäbyxa. Upp till skjorta. Hoppat över busarongen. Det är prytt med den sköna gröna färgen som symboliserar styrbord. 1700-talet enligt, tror vi. Karl, gul Karl, gul skarp heter det. Den händer i Holland. För att vi åker Ostindiefararen. Som då är ett 1700-talsfartyg. Skitsnygga ju! De är jävligt bekväma också. Det är nästan som att man får se upp egna hemma. Så. Tack, tack. Första gången för mig i teaterkostym. Vad är väl en sån 12 kilo eller något sånt där? Vi försöker att förbereda för förtöjning. Nu har vi precis tagit lots och är på väg in. Gilla kännarna. Vi packar ett gammalt lägg. Det går bra, nu kan du styra toppningen. Ja, den där kan vi sträcka upp. Det är inte riktigt det. Vi ska göra en våran ankomstceremoni. Och det är för att vi ska hälsa på den helder och borgmästaren. Vi ska hålla i babord och släcka styrbord. Och på förtoppen är det Janna, Adam, Ted och David. Fallrep som har kommit på plats och förtöjningsgods som är förberett. Kastlinor överallt och vi väntar väl på en salut här. Ett åtta fallit leve för vår kapten, han lever i biff! Hurra! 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 Fastmark. And as we went up around Cape Horn.